Tack så mycket. Nu ska jag överraska Henrik här inne. För att se om han är kaffesugen. Hej, hej. Hej, hej. Är det någon som är lite kaffesugen? Vi kan fortsätta. Jaha. Jag tar kaffe, tack. Ja. Då ställer jag ifrån mig den här. För egentligen så är jag inte riktigt här för att servera kaffe. Utan jag letar efter Henrik Ström. Ja, det är. För det är nämligen så att vi kommer från Postkodlotteriet. De kanske känner igen. Ja, ja. Det gör jag. Grattis, Henrik. Ja, 10 000 kronor och ja. Lite härliga blommor. Ja. Det tackar man för. Ja. Men Henrik, om det skulle vara så att du vann lite mer pengar då, vad skulle du hitta på då? Ja, det blir väl en resa i alla fall. Mm. För det är ju så, varje vecka så är det någon som har lite extra tur. Och ja. Då får man ett sånt här jättestort guldkuvert. Känner du igen dem? Nej, det gör jag faktiskt inte. Vill du veta vad som står i? Ja. Då tycker jag vi drar. 1 000 000 kronor. Grattis Henrik, du är miljonär. Det tror du inte. Jag kunde inte tänka klart. Jag kom i chock när jag såg beloppet. Det kändes helt overkligt. Åh herregud. I våras vann jag faktiskt en cykel av det. Så där, ja. Cykel, miljon. Det är en jävla skillnad.